katten? Det här, ja. Iva, vad säger hästen? Nej, vill jag inte det. Och vad är det då? En bil. En bil, ja. En slags bil. Ja. Bil. Titta, ja. Ni sett. Var är grisarna, Ivar? Det var också intressant på det. Oj. En stubbåker. Det är ett viktigt ord att lära sig. Och vad är det? Himla den ser det i taget. Och så säger ni på västgötska görsel. Kan ni säga det, killar?